Hejsan alla glada och välkomna till del 4 av önskebygget. Vi börjar lite på övervåningen för att se hur långt vi hade kommit. Där är ju mitt lilla kryp in då om min sim ska bo med de här 4 små flickorna. För er som inte har sett del 1, 2 och 3 är det här ett önskebygge från 4 stycken små unga damer som jag känner. Som vill bo tillsammans i ett hus. De har lite vitt skilda önskemål. Rött och grönt och modernt och gammalt och hund och pool och laggårdsdjur och trädgård och grillplats och balkonger och altaner. Och ja, ganska många önskemål. Att icke förglömma pianon. Ja. Många saker ska det finnas i det här huset. Nu sätter vi upp gardiner i vardagsrummet. Det var ju där som jag i förra avsnittet hade bara satt upp massa växter på väggarna utan att tänka på att jag behövde ju fönster. Så det ordnade jag till och nu måste vi hänga dit några söta gardiner. Nu letar vi efter olika soffor. Jag minns inte riktigt varför jag gör det. Jag har ju redan satt dit soffor. Jag tycker inte att det får plats några fler soffor där. Så det här avsnittet kommer handla mycket om utsidan. Jag är nog inte riktigt helt färdig på insidan ännu. Men utsidan ska vi börja med nu. Jag brukar alltid gå tillbaka och så fipplar jag lite till med olika små detaljer och sådär. Men här försöker vi lägga en liten sten. Ring, stenkvadrat, stenrektangel runt själva poolen. För ibland så kan det vara ganska bra att ha någonting att gå upp på när man har badat och inte gå upp direkt på gräset och släppa in massa jord och sånt. Så vi bygger helt enkelt så att man kan torka av fötterna eller sitta där uppe och vänta ett tag tills man är lite torr och kan gå in. En stege behöver man. Och så tyckte vi att det skulle vara lite gulligt med att sätta en liten sköldpadda, en bild av en sköldpadda på botten. Ja, han får simma åt den ledden istället. Sen så borde vi väl hitta lite solstolar och sånt. Om vi inte ska hålla på och mickla med någonting annat förstås först. Nu tänker jag, vad ska vi mickla med nu? Jo, vi får börja ta lite pelare. För den där balkongen, den hänger och dinglar rakt ut i luften utan minsta stöttning. Det gillar inte jag. Och då tar vi några riktigt snygga pelare. Jag är inte hundra på att de faktiskt passar in i det här lantgårdsbygget. Jag tycker de gav lite extra detaljer till själva bygget. De kommer från Island Living. Den heter inte Öliv på svenska. Nej, man kan vara sjöjungfru i den i alla fall. Jag kommer kanske på vad den heter sen. Ska vi nu... Ja, lite taktrim. Nej, vi behövde ju lite lister på huset. Tyckte jag. För det var lite vitt. Där på taket som man kan ändra till ifall man sätter såna här vägglister runt. Och ser ni, där satte jag en vägglist och sen är den borta när man har gått huset runt ett varv. Ja, det är troll som går i mitt bygge alltså. Jag vet inte. Men det försvinner saker till höger och vänster. Nu ser ni, så började jag med att sätta den här dörren ut i balkongen genom badrummet. Men det är ju asknasigt. Tänk om man går ut, ingen är på toa, ingen badar. Så går man ut och sätter sig på balkongen. För där kommer man sen ha lite mys i hörnet där man kan måla och sådär. Och så behöver man gå in. Och då ligger någon i badet eller sitter på toa. Nej, det där är inte hållbart. Så jag kommer att ändra det sen. Men jag gör lite annat först. För den där dörren kommer att gå ut från... det gröna sovrummet sen efter ett tag.
ska vi hitta på nu då? Jag tycker vi ska fortsätta vid poolen. Men som jag sa förut, ibland så blir jag lätt, inte uttråkad ska jag säga, för det här är ju fruktansvärt roligt att hålla på med och bygga Sims. Men jag kan liksom bara hålla på i ett rum i ett litet tag. Och sen så måste jag hoppa och göra någonting annat. Undrar om det visar på en viss liten diagnos som jag kanske har. Men det spelar ingen roll. Nu kommer det i alla fall en dörr där som känns lite mer logisk att gå ut från ett sovrum. Där kan man ju också öppna dörren och ha lite på glänt ifall det skulle vara väldigt varmt på sommaren. Sådär. Som ni märker så går den här videon långsammare än vanligt. Jag brukar snabba på min video med 4 gånger hastigheten. Men den här gången har jag faktiskt bara spridat på 2. För jag har så mycket material kring det här bygget att jag tappar ibland bort delar känns det som. Jag har så mycket sparat på min PS4 så när jag sitter och ska edita. I need to edit my stuff. Ja, vad det nu heter på svenska. Klippa ihop allting. Så är det så mycket jag har att välja på. Så jag vet inte stundtals vad det är jag ska ta med och inte ta med. Men jag försöker att ta med så mycket som möjligt utav det som jag har byggt. Här sätter jag ut en blomsterlåda och den tycker jag är oerhört söt. Jag tror till och med att den kommer ifrån baspaketet. För jag tyckte inte att jag såg någon liten sån här rund symbol ovanför den blomsterlådan. Sån skulle jag kunna tänka mig att ha själv faktiskt med suckulenter. Nu kommer det dit ett litet målarstativ. Och det kan ju vara mysigt. För det är en vacker utsikt man har när man står på balkongen där uppe. Nu är jag väl ute och seglar runt fönster igen för att kolla att fönstren sitter där de ska. Men nu då? Ja, nu går jag vidare ner till poolen igen. Tjejerna behöver ju lite solstolar. Det är oftast bara 4 saker utav varje här trots att det ska liksom bo en vuxen här också. Men den här vuxna kommer jobba hemifrån. Och kommer nog att utnyttja alla de här sakerna när de där 4 små individerna har gått iväg till skolan. Och nu kommer en knallröd liten grill. För en grill är aldrig fel. Sitta och grilla och käka vid poolen. Det låter ju väldigt mysigt. Och sen en vägghängd liten brevlåda. Och en soptunna. Annars blir det grymt skräpigt om simmarna inte har en soptunna att gå och slänga sina sopor i. Nu försöker jag mig på att höja och sänka den här grunden. Men som ni ser, jag gör ju totalt fel. Jag sänker ner den istället för att höja upp den. Och sen håller jag på och micklar ett bra tag med det där tills jag får på en altan. Och där försvann en liten bit igen utav mitt bygge. Jag vet inte vad det är som händer med min PS4. För där ser ni har jag fixat altanen hela vägen runt. Jag har fixat lite murgröna och gjort det jättemysigt på den nedre altanen. Men det verkar jag inte ha spelat in alls nu på morgonen. Nej, jag vet inte. Eller så är det för att jag har sovit för lite. Här försöker vi i alla fall att göra en liten damm. Vad det här gråa är som kommer på hela min tomt vet jag inte. För det har jag aldrig sett förut. Det brukar bli gult när jag ska höja och sänka mark. Här ser det nästan ut som en liten del man kan gå över fortfarande. Men det vill inte jag ha. Och så ska den ju vara mycket större. Jag tänker mig att den ska gå lite bortåt djurens inhägnad där och göra den lite längre. Men först tänker jag att jag vill hägna in hela gården. Jag vill sätta en mur hela vägen runt. Så det kommer jag göra nu.
Hela vägen runt kommer det gå en sån där vacker gråvit gammal stenmur. En sån skulle man ha på riktigt. Jag tycker den är så vacker som man blir alldeles matt under muren. Även fast den är väldigt enkel. Nej, den är jättesöt. Så den ska flickorna få. En mur kring hela bygget. Och nu funderar jag på om det är så smart precis där vid poolen. Men jag bestämmer mig för att jo, det ska visst vara en mur hela vägen. Man kan ju bryta av den där muren och sätta lite grönska också. Ja, bygget är ju inte helt klart. Så jag får se vad som händer innan den allra sista delen kommer ut. Det kommer nog minst att bli en del till efter det här. För jag är inte klar med trädgården i den här delen heller. Nu i alla fall så har dammen fått sin fulla storlek. Jag tycker det räcker så där. Och nu vill jag ha ett litet område där man kan sitta, kanske man kan plantera, kanske man... Jag vill ha en pergola. Men jag hittar inte den pergolan som jag vill ha. Den är jättefin, den är byggd av trä med blommor och gelanger på. Ursäkta mig. Så då tänker jag, nej, då tänker jag bygga ett litet udda växthus här borta i hörnan istället. För när man har kossor och hönor direkt bredvid ett växthus, då har man väldigt nära till gödsel. Mm. Det låter kanske äckligt, men absolut nödvändigt för växter. För att de ska må bra. Och om man ändå ska ut och skotta bajs efter djuren, så kan man väl lika gärna använda det till någonting bra, tycker jag. Så nu bygger vi ett väldigt udda växthus där man kan plantera. Ha lite blommor och lite grödor. Kanske morötter och sånt smaskigt. Svamp. Jag tycker mycket om svamp. Det kanske man kan odla här inne. Och jag kommer att sätta en mängd med söta små odlingskrukor där inne. Och nu tar jag den där jättekola dörren ifrån Ekoliv med massa fönster runt. Problemet när man bygger ett växthus på det här sättet med två triangeltak är att det blir en vägg emellan. Men det går att lösa med ett valv. Och det är lite charmigt faktiskt. I en tidigare video som jag byggde så byggde jag ett hus på det här sättet. Och det gick faktiskt att bo i. Så då ska det väl gå att kunna plantera i ett sånt här litet växthus också. Jag tycker det är ganska snyggt det där glastaket. Det ser ut lite som in i en bikupa i en sån här honungskaka. Mycket snyggt. Och sen gör jag något som är lite galet. Jag vet inte om det är snyggt eller bara knäppt. Men jag sätter ett grön takkant på taket. Ja, jag tyckte det blev lite charmigt. Ni får gärna skriva vad ni tycker. Ni kanske tycker att det blev helt fel. Och speciellt ni fyra små damer som ska bo i det här huset. Som tittar på de här videorna. Ni kanske kan säga vad ni tycker. Nu funderade i alla fall jag på vilka blommor jag skulle ställa utanför växthuset. För där har vi en söt liten bänk som man kan sitta på. Och titta på dammen och kanske klappa kossan som står bredvid och lutar sig över muren. Och bara titta på sina växter. Nu ska vi försöka manövrera oss in i det här växthuset. Och fixa lite krukor. Så varför trycker jag på en fontän? Eller så är det nu som jag vill välja alla vattenväxter och vattendjur. Först så sätter jag upp en liten skylt som gör att man kan fiska i den här dammen. Det är lite rogivande. Det tycker i alla fall den vuxna simmen som ska bo här. Och sen sätter jag ut lite ankor och massa fiskar och det finaste. Små eldflugor. För när man spelar på den här gården sen så är det så vackert när man kan se små eld
bollar flyga omkring på kvällskvisten. Det skulle jag gilla att ha i min egen trädgård. Sen sätter vi dit lite dekorationer runt dammen också. Det kommer bara bli som hastigast och väldigt lite dekorationer runt den här dammen. Den är långt ifrån klar när det här avsnittet för dagen tar slut. Men i alla fall så har jag påbörjat dammarbetet. Som ni ser, nu hoppar jag ifrån dammen igen för att jag har hittat någon häftig blomma. Och så ska den där blomman springa ut över hela gården. Varför kan jag inte fokusera på en sak i taget? Kanske är det här som gör att jag ibland har väldigt lätt för att förstå mina elever. Ibland är det jobbigt och ibland är det väldigt lätt att förstå att man tappar fokus. Ja. Och vad vill jag välja nu? Jo, först så tänker jag att jag nog kanske får plats med två stycken såna här platser där man kan så på. Men sen ångrar jag mig och stoppar in lådor istället. Så nu tar jag bort den där som ni ser. Och den där får jag snurra på, för annars så står simmen bara och viftar och säger att den inte kan nå lådan. Pilarna måste peka mot simmen och inte in mot muren, för annars går det inte. Inte i mitt spel i alla fall. Så nu hoppar jag in på altanen och snor lite krukor, eller jag kopierar lite krukor. Jag tycker de där är så fina, det är som att de är gjorda av guld med guldfärgade med små ädelstenar på. Det tyckte jag var fint. Och sen så sätter jag dem mitt emot varandra så det finns en bra gång att kunna gå i, men på den sidan får det platsen till. Så får det vara lite ojämnt. Dörren finns ju på den andra sidan, så vad ska man göra? Lite terrängmålning inuti växthuset. Lite gulligt med små vita blommor. Och sen lite annan sorts terrängmålning, för där inne har man ju gått en massa. Så då har man nött upp en liten stig när man är där och vattnar och ser till sina plantor. Och sen kör vi likadant. Vi kör lite mer terrängmålning runt saker och ting. För det är ju så. Det är ju inte alltid bara knallgrönt och platt överallt. Nu flyttar jag ut en liten eldfluga som hade hamnat lite på kanten där. Och sen så tänker jag på vad flickorna sa att de önskade sig. Jo, en trädgård. Och då tänker jag, kanske man kan ha en önskebrunn i den här trädgården. Och den går faktiskt att använda när man spelar. Kan man kasta i lite pengar så kan man önska sig saker, så får man se vad som händer. Någon video som jag såg, då gick det inte så bra för den simmen som önskade sig någonting. Men de allra flesta gångerna så går det alldeles utmärkt. Nu ska vi se om vi hittar någon söt liten bänk, och det vet jag att vi gör. Den där är oerhört söt, den heter kärlek någonting. Men jag vet inte om jag tycker att den är superbekväm, men den är väldigt snygg. Och nu försöker jag hitta, nu skriver jag brunn, men jag hittar ju inte min önskebrunn, och den där brunnen kan jag ju inte ha. Men den där brunnen är väldigt söt, men inte där inne. Men den kan stå där bredvid så man kan hova upp lite vatten kanske till växterna. Och nu får jag skriva önske istället då. Som det här bygget, önskebygget. Och då funkade det bättre. Då fick man fram en önskebrunn. Men den där färgen var inte det jag var ute efter. Nu går jag igenom alla färgsorterna för att kolla vilken det vi ska ha. Vi ska nog ha den där första. För som ni såg så fanns det väldigt snygga växter på den här. Och det fanns inte växter på alla. Så då sätter vi bänken där bredvid önskebrunnen. När man spelar med den här brunnen så är det jättefint verkligen. För då lyser den upp och så kan man läsa vad brunnen säger. Om jag minns rätt. Jag tror jag använt den en gång när jag har spelat. Och nu tänker jag, kan man ha lite fler bänkar här? Och så tycker jag att det ska finnas lite fontäner och lite gulliga saker.
Så nu letar jag lite efter gulliga saker. Fontäner till exempel. Och den där är väl för söt. Problemet är att om man ska förstora upp den där grodan så sprutar vattnet fortfarande ut ur munnen där munnen var när den är lagom stor eller originalstorleken. Så då ser det jätteknäppt ut och ser ut som den sprutar vatten från magen. Så då tänkte jag att vi kunde ha 4 stycken små grodor som sprutade mot varandra. 4. Som 4 små damer i det här bygget. Och sen tar vi mitt favoritträd. En liten knotig ek. Och sen hämtar vi lite gulliga stenar som vi kan lägga i mitten. Och så kommer det lite blommor också om jag inte minns fel. Så att inte grodorna bara står och sprutar vatten på en gräsplätt. De där blommorna blir helt fel. Jag ska inte ha lavendel här. Och de där blommorna gillar jag. Men de är ju på tok för stora när de är i original. Men det är Sims. Så det är bara att förminska. Och stoppa dit lite vad man vill. Liksom. Det där blev ju lite gulligt. Och så försöker vi hitta kanske någon annan liten dekoration som man kan ha. Men nej. Den där är ju söt. Ska den stå framför den här bänken då kanske så att man kan sitta och titta och lyssna på vattnet som strilar. Jag vet inte. Den får stå där just nu. Men jag är inte säker på att den kommer att stanna där. Jag tror inte det. Men lite lampor är aldrig fel om man vill sitta där ute när det har blivit mörkt. Nu är det bara en pytteliten stund kvar på den här videon. Jag hinner nog bara sätta ut lite grästuvor och en busk eller två. Och jag vill bara säga tack till alla er som tittar. Och tryck gärna på tummen upp för det skulle göra mig väldigt glad. Och om ni har någon åsikt om hur jag kan förbättra eller förändra det här bygget så får ni jättegärna skriva i kommentarsfältet. Så ska jag svara på alla kommentarer som jag får. Ja, här kommer en liten buske på slutet. Så nu vill jag bara säga sköt om er allihopa och var rädda om varandra. Och kom ihåg att med vänlighet så kommer man längst. Tack och hej från The Sims Queenie.